Tanzen? Dan moet je nemen gewoon. Zus, ga jij even filmen? Vi får en köra ihop allt rot med vägen. Vi har en marikil, känner ren, vi var kläder från Paris. Ny strand, ny vitt och nytt fara. Kan hitta världen och vi vet att kommer lyckan här i livet. Deze gooi je hem jazz. Super. Ja, aber das singen kann ich nicht.